Tjena tjena och välkomna till Ishkills videoblogg. Jag heter Vilma och jag är en av guiderna för Nordlander. Och vi startar här med att säga att om du inte är kung i backen så kan du vara kung på bredden och åka längdskidor. Det finns många spår, långa och härliga, så det är bara att köra. Så står vi vid den största liften vi har som går nerifrån byn upp till toppen, Hallertsgrappan. Den liften tar ungefär cirka 2000 människor i timmen upp till berget. Och totalt så tar systemet ungefär 94 000 passagerare i timmen. Så det är ett väldigt effektivt system vi har här i Ishkill. Det fungerar hur bra som helst. När man kommer till Ishkill så kan det vara bra att ha skidor. Och har man inte sin egen så kommer man hit till Intersport. Här finns det en massa olika modeller för skidor och snowboard. Och killarna här, de hjälper dig med vad du kan behöva. Det är världens trevligaste personal och det går bara snabbt, lätt, effektivt. Och sen är det bara ut och köra. Så nu står vi här på Silvretta plats. Här finns det både afterski, nattklubbar och en av de tre liftarna som går hela vägen ner från byn upp till toppen. Så det är ett väldigt bra knutpunkt.